Så där, jag ska lösa den här uppgiften. Det här som finns här 2 minus k. Det är en konstant det här. Den där är en konstant och det är en konstant och det här är en konstant. Och Då får vi en konstant upphöjt till 2. Det är också en konstant. Så här så kan vi skriva att det här är en konstant. Så det här är egentligen någonting i stil med 4x i kvadrat minus 17 lika med 0. Det är ju någonting sånt som det står här egentligen. Um, och vi vet också det att det här som finns här, det här 2 min, minus någonting oavsett vad det här är. Så eftersom det ska kvadrera så kommer det här att vara ett positivt tal. Så det här minustecknet kommer att göra att det kommer att se ut så här minus det här. Så att det här kommer att gå att lösa. Men det kommer att se lite annorlunda ut. Så när jag Väl, vet det så kan jag lösa det här då. Så jag har 4x i kvadrat minus parentes 2 minus k i kvadrat lika med 0. Jag lägger till den här parentesen på båda sidor. Så får jag 4x i kvadrat är lika med 2 minus k i kvadrat. Sen så delar jag med 4 på båda sidor. Och då får jag att x i kvadrat är lika med 2 minus k genom 4 och det där ska vara i kvadrat. 4 det är det samma som 2 i kvadrat så jag kan skriva om x i kvadrat som 2 minus k genom 2 i kvadrat och det där inom parentes och i kvadrat. Och då ser jag någonting här i kvadrat delat med någonting här i kvadrat. Då kan jag skriva det på följande sätt. X i kvadrat är lika med 2 minus k genom 2. Det här inom parentes upphöjt till 2. Så då är vi nästan framme här. Det vi behöver göra nu det är att vi behöver ta kvadratroten ur på båda sidor. Och Eftersom det är en jämn exponent här så kan det finnas ett positivt svar och ett negativt svar. Så jag får här att x är lika med plus eller minus. Och nu skriver jag det här kvadratroten tecknet. Man kan förenkla bort det men jag skriver bara så att det ska bli tydligt vad det är jag gör för någonting. Sådär, så ser det ut. Jag tar ju kvadratroten på det här. Och så får plus minus eftersom det är upphöjt till två där. Och nu är det så att kvadratroten och upphöjt till 2, de här två, de tar ut varandra. Så det jag får kvar här är att x är lika med plus eller minus 2 minus k genom 2. Så det ena svaret, x1, det är då minus 2 minus k genom 2. Och det andra svaret. Det är plus 2 minus k genom 2. Sådär. Om man vill så kan man skriva om det här. Jag kan skriva ett likhetstecken minus. Jag kan ta 2 delat med 2. Eh, en parentes. Eh, 2 delat med 2 det är 1. Och så minus k genom 2. Det är minus 0,5k. Sådär. Och så sen kan jag göra likadant här då. 2 genom 2 det är 1. Minus K genom 2 det är minus 0,5K. Sådär. Det som händer här är att jag har ett minustecken för en parentes. Så det som finns här då det blir 0,5K minus 1. Det här blir negativt. Minus byter tecken här till minus 1. Så sätter jag den efteråt och minus minus det blir plus så blir det 0,5k minus 1 och det andra blir 1 minus 0,5k. Sådär där, nu ska jag stanna inspelningen och hosta lite grann. Vi ses igen på en senare uppgift.